Gud, du möter oss i vår bön idag här. Precis som vi är på vår resa med dig genom vår fastetid, så reser vi mot hoppet, mot uppståndelsen. Gud, var oss när idag och alla andra dagar. Amen. Dagens bibeltext är hämtad ifrån Kolosserbrevet, kapitel 2. Ni begravdes med Kristus i dopet. I dopet har ni också uppstått med honom genom tron på kraften hos Gud som uppväcker honom från de döda. Vi är mitt i vår fastetid. Och fastan, den innehåller två dimensioner. Den första är att vi fördjupar vår gudsrelation. Det gamla ordet ödmjukhet har sin plats här. Det andra är att vi gör något för andra. Ordet botfärdighet uttrycker det. Ödmjukhet, det handlar inte om att nedvärdera sig själv, att krypa eller ha dålig självkänsla. Att vara ödmjuk är att våga se sig själv, precis som den man är. Att erkänna sina tillkortakommanden, inse sårbarheten och beroendet av Gud och alla människor runt omkring oss. Det är också att bejaka att skapelsen måste vårdas för livets skull. Botfärdighet, det innebär att vilja ställa till rätta, utveckla, ge vidare och dela av det som vi redan har fått ta emot. Med ödmjukhet blir jag inte allting smått. Mina perspektiv öppnas upp mot Gud och mot andras behov. Jag bejakar att jag behöver Gud och inte kan leva mitt liv utan andra. Med botfärdighet får vi lämna över det som vi har brutit. När vi hamnar i de stunderna när vi är den versionen av oss själva vi inte vill vara. Jesus Kristus är vår förebild. Han ödmjukade sig och blev som en av oss. Med sitt liv visar han hur tron, hur hoppet och kärleken kan gestaltas i mötet med Gud och med andra. Jesus går in i det mörkaste och allra svåraste som vi kan vara med om som människor. Och denna fastetid som vi är i nu påminner om att han befriar och ger oss livsmöjligheter genom att gå genom död till liv. Ni begravdes med Kristus i dopet. I dopet har ni också uppstått med honom genom tron på kraften hos Gud som uppväckte honom från de döda. Låt oss tillsammans be. Gud, vi ber för vår värld och för vad allt den bär. Vi ber för platser i skapelsen och människor som vi längtar till. Vi ber för de där platserna i världen vi aldrig skulle våga besöka. Vi ber för de människor som vet hur det är att leva i mörker, i rädsla, i krig, i flykt. Gud, var med oss med ditt hopp och din kärlek. Vi ber för alla som har inflytande över människors framtid. Led kommande beslut mot rättfärdighet och nytta och låt fred och frid och människors hälsa stå i centrum. Vi ber för vår fastetid i den världsvida kristna kyrkan. Möt oss, styrk oss och låt oss samla hopp och kraft att gå ut och verka i den skapelsen och vara din kärlek i världen. Vi ber för den svenska kyrkan och för Lunds stift. Vi ber för alla böner som har lyfts fram till dig idag.
oavsett vad i skapelsen vi är. Gud, du som är större än hela universum, men ändå ryms i våra hjärtan, ta emot våra böner i din son Jesu Kristi namn. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver, och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Herren välsigne er och bevara er. Herren låt sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och giv er frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn.